Och vi har cirka 100 meter kvar till start. 50 meter. Bilen lämnar fältet. Mitt i banan nummer 4, Princess Lamint. Invändigt nummer 1, Conan Greenwood. Sedan har vi 3, Princess Elby och 5, Faust Hovman. 6, Florican Rold. Leder gör 1, Conan Greenwood med 3, Princess Elby i rygg. 4, Princess Lamint finns på utsidan. Som fjärde häst nummer 5, Faust Hovman. Invändigt 11, Diamond Dust EM. Vi har tredje spår nummer 6, Florican Rold. I spåren också 7, Tamara Face. Invändigt där finns 2, Gulliver Sisu. 500 meter, en 12,9. 1, Conan Greenwood nummer 6, Florican Rold på utsidan. Följd av 3, Princess LB och nummer 4, Princess Lamint. Sedan 11, Diamond Dust EM som utvändigt tar nummer 5, Faust Hovman. Det är tredje spår 7, Tamara Face. Nummer 1, Conan Greenwood. Utvändigt 6, Florican Rold. Före 3, Princess LB, 4, Princess Lamint. I rygg där 5, Faust Hovman. Kilometertid 13,9. Nummer 1, Conan Greenwood. Med nummer 6, Florican Rold snett utvändigt. Där bakom 3, Princess LB och 4, Princess Lamint. Så har vi 11, Diamond Dust EM. Utvändigt 5, Faust Hovman. Invändigt i fjärde par sedan nummer 9, Mannen. I andra spår 7, Tamara Face. Invändigt där finns också nummer 8, Song Lloyd. Längre ner 2, Gulliver Sisu. 10, We Claw och 12, Frost Tabak. Så är 2, Gulliver Sisu på gång i tredje spår. Följs i rygg av nummer 10, We Claw. Ut till angrepp då också nummer 5, Faust Hovman. 1, Conan Greenwood, 6, Florican Rold. Via tredje spår kommer nummer 5, Faust Hovman. I spåren också 2, Gulliver Sisu och nummer 10, We Claw. 5, Faust Hovman har tagit hand om ledningen och rycker undan här 350 meter från mål. I spåren kommer 2, Gulliver Sisu och nummer 10, We Claw. Men nu är det långt fram till nummer 5, Faust Hovman. 5, Faust Hovman i en klar ledning in på upploppet. Långt ut nummer 10, We Claw. Där finns också nummer 2, Gulliver Sisu. Nummer 5, Faust Hovman i en klar ledning. 10, We Claw har tagit upp jakten. Kommer något närmare här sista biten. Men det är nummer 5, Faust Hovman.